till vårt 10:e program av Kär och galen. Har ni tänkt på vad viktigt det är att ha vänner? Det heter ju att dela glädje, det är dubbel glädje, och det stämmer ju. En vän ska man ha, någon att prata med, någon att skratta med, någon att spegla sig i och till och med berätta det man nästan inte ens törs erkänna för sig själv. Man brukar säga att en riktig vän, det är en vän som vet allt om en och ändå fortfarande tycker om en. Det svåra är ju inte att ge allt för en vän, utan att finna en vän värd att ge allt för. Nu ska ni få träffa våra par här ikväll. Killar och tjejer som tycker mycket om varandra, finns för varandra och har blivit varandras absolut bästa vänner. Frågor, frågor och åter frågor. När man går i skolan så manglas man med frågor. Frågor med snabba svar eller frågor med berättande svar. Och har man tur så kan man få frågor med tresvarsalternativ. Frågor, det var precis det Samuel fick. En massa konstiga frågor som bara ledde till en och samma sak. Flickvännen Susanne. Everybody's free. Här kommer skoleleverna. De har blivit kallade av sin lärare Sven, för han vill göra en undersökning på grupparbetet de håller på med. Fast, här sitter tjejen som startat den här undersökningen. Och här kommer huvudobjektet för undersökningen. Samuel. Och Susanne, hon vill verkligen ha svar på sina frågor. I alla fall en. Vad eleverna inte vet är att det är Susanne som skrivit alla frågor. Och för dem kan det ju inte vara lätt att svara. Alla frågor handlar nämligen om Samuel, kärlek och giftermål. Men frågan är om Samuel kommer på det. Och det gäller då att fylla i ett anbudsformulär. Innan det, så när jag nu har samlat, så tänkte jag skulle passa på att dela ut en enkät till er. För att ni har jobbat under ganska fria former då. Enskilda grupper. Och jag är rätt intresserad av hur ni har upplevt den här arbetssituationen nu de här sista veckorna. Men jag lägger den så här upp och ner. Läraren Sven, han ska nu försvinna, för han kan ju inte de rätta svaren. Men här kommer en som vet alla svar och dessutom vill ha ett ja till svar. Ah, kom igen nu fröken. Nu är det dags att bli fru. Hej, jag heter Susanne. Jag ska dra svaren på de här frågorna. Fråga 1, Samuel. Fråga 2, 3,8. 3, vårat hus. 4, blommor och bin. Präst och vigselring. Och Lotta, Engberg och Kär och galen. Du kommer fram. Vad händer du på mig? Samuel. Jag är Kär och galen. Det är därför jag är här och nu. Fråga dig, Samuel, får jag bli din fru? Ja, det får du. Välkommen till vårt första kärlekspar här ikväll. Jag säger välkommen till Susanne och Samuel. Hej, välkomna. Susanne, Samuel. Ja. Kommer det gå då? Hur är det? Det var mysigt att titta. Va? Vad är det? Jag vet inte. När du fick det här frågeformuläret, vad skrev du till exempel på första frågan som bara beskrev dig, hur du såg ut och allt sånt där? Vad skrev du för svar? Jag skrev något klasskompisar då, som också är sådär, lite större. Lite större? Men du trodde inte att det var du själv? Nej, jag märkte inte det förrän andra sidan då, när det kom med midsommarstång och det då. Vad var det som hände då egentligen? Nej, vi var... Ja, vad är det nu? Det var midsommardagen. Och vi hade varit ute på natten lite och ja, var lite pigga och glada. Så vi tänkte att vi skulle ner och dansa runt stången och vi var lite lättklädda.
Det var ni. Och du var inte med? Nej, jag var inte med. Du var inte med? Det var inom min tid. Du, om du och Samuel ska göra något trevligt tillsammans. Brukar ni segla? Brukar ni spela golf? Vad brukar ni göra? Ja, det är lite olika. Ta med fika och gå ut i bergen kanske eller något. I bergen? Ja. Mm. Tyst? Ja, tyst och lugnt. Komma ifrån allt. Mm. Skönt. Ja, det är skönt. Ni är så fina, tycker jag. Ja. Nu ska vi tävla. Mm. Ska vi göra. Och Peter kommer hämta dig. Och du och jag tävlar. Mm. Lite svettig på pannan, ja. Sådär. Ja. Mm, nu vet du hur det här går till, eller hur? Ja. Vi har tagit ett kort, Susanne suddat ut det och så ska du då hitta rätt på alla delarna. Fyra ögon, fyra näsor och fyra munnar. Och vi börjar med näsan. Mm. Nummer två. Nummer två, säger du. Tror du att det är det svåraste, eller? Ja, jag tror det. Hon har ingen speciell näsa. Inget. Lite klot som man inte svarar mycket. Litet klot? Ja. Ja, vi tar och tittar på de fyra munnarna. Nummer ett säger du då. Då kommer mun nummer ett ut på plats. Vad säger du? Ja, det ser skapligt ut. Det ser skapligt ut. Ja, du ser så nöjd och glad ut. Ja, då har vi bara ögonen kvar och då ska vi ta och titta på dem. Nummer fyra. Nummer fyra säger du. Det lät säkert. Ja, det var säkert. Här kommer de på plats. Och Susanne, jag förstår att du är nyfiken. Mm. Kom för att kika. Och då ska vi få upp den bilden vi tog på dig. Och så ska vi jämföra med den bilden som Samuel satte ihop. Herregud. Klarar du allihopa? Ja, det... Jag tror vi skulle bli först med och inte få ett enda rätt. Nej. Trodde du det? Ja, vi trodde det. Vi tar en fråga datorn för säkerhets skull. Vi frågar om näsan. Den var rätt. Och så tar vi munnen. Den var rätt. Och så ögonen. Full poäng. När man var barn, då fick man lära sig att akta sig för fula tanter och farbröder. Gå aldrig med någon utan att fråga mamma och pappa först. Lova det, det är jätteviktigt. Men hur ska man göra när det är en nunna som ber dig följa med? En nunna, det kan ju inte vara en ful tant. Eller kan det? Ja, helt klart är ju att Lenas gloria hamnat på sne när hon hade bestämt sig för att fria till Bjarne. Ja, här ser ni Bjarne. Han har blivit hembjuden till kompisarna. Ett parti poker och en pilsner. Gör mysigt denna. Och här ser ni flickan som ska fria, Lena. Men först så ska hon klä sig in i rollen. Lena och hennes kompisar ska försöka lura ut Bjarne. Ja, hur gör man då då? Ja, vem skulle säga nej till en nunna som har fått fel på bilen? Ja, jag är sida. Steg bort. Ja, nu knackar det. Ja, vi gör ju gärna det. Hallå? Hej. Vi har problem med bilen, undrar vi kan få en telefon. Ja, visst. Men vad är det för fel på bilen då? Det är bilen den har... Jag tror att jag skulle kunna tänka om jag hjälper oss med att ta det. Vad hände när du skruvar på cykeln då? Ja, det händer ingenting. Ingenting? Det händer ingenting. Alldeles dött? Ja. Kan du nå bra Sverige? Kan du prova nu? Prova nu. Vi får starta nog nu. Ja, ser du, ja. Mm. Den här håller den. Ni kunde inte göra det. Åh, var det du? Ja. Ja. Tack så jättemycket. Ja, Bjarne. Nu har vi varit förlovade i 5 år, om några dagar. Mm. Och har 2 underbara busar. Mm. Kom du ihåg för en kväll sedan vi pratade om vad vi hade gjort, varit med om allt det roliga? Så säger du till mig så här, ja Lena,
Jag är inte kär i det längre, men jag tycker du är himla schysst. Jag får undra nu, Björne. Tycker du att jag är så där himla schysst? Att du vill gifta dig med mig? Det är klart jag vill. Att presentera vårt andra par här ikväll. Jag säger välkommen till Lena och Björne. Ja, välkomna. Välkomna, välkomna, välkomna. Vad är det du säger där sådär? Så säger du så här, du sov här för några kvällar sedan, att du inte var kär i mig. Nu vill vi höra en riktigt ordentlig kärleksförklaring. Offentlig kärleksförklaring vill vi höra. Mm. Det är klart jag är kär i dig. Jag älskar ju bara dig. Det låter det. Det låter det, ja. För det är ju faktiskt att sen när du säger ja så säger du att det är självklart, eller hur? Jo, oh, precis. Blev du lite förvånad? Ja, verkligen. Du blev det, ja. Och du var utklädd till nunna. Mm. Fin, lugn. Satt i bilen och väntade. Ja. Och du anade ingenting. Och tyckte du var jätteduktig som hjälpte till. Ja, precis. Ja, nu hörni, nu ska vi tävla. Ni har kommit hit. Och ni är kära. Mm. Och ni är galna. Otroligt. Otroligt. Då tävlar vi. Och ni ligger handen på dina axlar. Björne, mm. Jag har tagit kort på Lena, mm. Suddat ut och du ska hitta rätt. Ja. 10 poäng för varje rätt svar. Och vi börjar med att kika på de fyra näsorna. Får du välja? Nummer 3. Nummer 3. Du kanske inte tycker att näsan är så där svår. Nej. Nej. Den är nog rätt så lätt. Den är nog rätt så lätt, ja. Och så har vi 4 stycken munnar vi ska titta på. Här kommer de. Nummer 4. Nummer 4. Ja. Det är ett litet speciellt leende. Ja, eller hur? Ja, det syns direkt. Det känner jag igen vart. Vad sa du? Det känner jag igen vart jag ser det. Ja, det sa jag. Och så har vi då 4 stycken ögonpar vi ska titta på. Nummer 2. Nummer 2 säger du. Och här kommer ögonpar nummer 2 ut. Lena, kom för att titta. Du ser så förväntansfull ut. Och vi ska ta och sätta fram båda bilderna. Så vi har en som du har skapat och en som vi tog. Och så tittar vi på dem. Den tycker det är jättebra jag. Ut, ja. Va? Vi frågar då. Vi frågar näsan. Frågar munnen. Frågar ögonen. Hej! Att ha ett jobb vid sidan av, det kan vara jättebra för hushållskassan. Men man ska nog vara lite försiktig och verkligen kolla upp vad arbetet innebär. Så man inte blir lurad. Det blir Magnus. Inte på arbetet, men av Heidi. I en röd liten stuga ner vid sjön ska vi bo. Med gästrum som vi har amorut i. Magnus kompis Mikael har berättat om ett hus i Lerum som behöver renoveras. Ett jättefint hus. Lite finputsning bara. Och dessutom ska Magnus få jättebra betalt. Så de åker ut och tittar. Vid huset möter mäklaren upp för att visa runt. Vi går in och tittar. Ja. Här förresten, här har vi uthuset. Det ska också göras i ordning. Rätta upp den här väggen då, va? Och ytterväggen på den här på sidan får vi schyssta till och så lägger vi... Va? Spökar det? Så det är så inte mycket som behöver göras alltså, för kunden vill ha det som det var en gång har byggts från början. Så det är bra om vi kan återanvändas. Nej, här står Heidi med helt andra planer än renovering i tanken. Ja, varsågoda. Vad tror ni om det då? Det här länge, ja. Och sen vacker slöja vill jag ha. Det är inte tal om, va? Men en fanegolv kanske, över här. Det är inte så, det är inte så mycket väta i det. Och så ljus i vårt hus, det är fint. Så här har vi ju bjälklaget då, det är inte så mycket som behöver förändras egentligen. Jag har tänkt oss att göra ett glasgolv här. Är ni glasgolv? Ni är bekanta med golv och grejer sånt, liksom, sådana alternativa material då? Och så ros för kärlekens skull. Och champagne. Och sen, det är ju sådana durkglas, va? Som man har. Det... Kom nu min älskade, när jag är klar. Så att man får den kärnan. Ordentliga grejer här, va? Så jag vet inte om vi håller för en stor skiva eller om man ska lägga små skivor, va? Här inne då, va? Så kan vi se om vi kommer hit.
Känner du inte hur du Nej. Det kunde jag. Möjligheten har fanns vad du får att tänka. Detta är inte sant. Ja, du åker eller? Herre, du ville så ut i gud. Ja, då kan man ju säga att man är tågen rätt på bra gärning här, ja. Magnus, vårt tidigare liv i sus och dus har lugnat sig till bil, barn och hus. Men för att kärleksglöden inte ska farna måste man vara lite kära och galna. Därför har jag nu funderat och planerat att kanske du skulle kunna uppfylla min dröm. Att jag ska få heta Hammarström. Vill du gifta dig med mig? Det kan jag säga ja på direkt. Det var tur han kunde det, för det innebär att vi säger välkommen till vårt tredje och absolut sista par här ikväll. Välkommen Heidi och Magnus. Ja, det kan jag säga ja på direkt. Ja, det kan man. Vad gott det låter. Va? Vad tänkte du när du kom till det här huset? Ja, vad tänkte man? Man tänkte först och främst, vad är det för mäklare? Ja. Berätta hur det såg ut. Uthuset var ju i samma skick som huset var, kan vi säga. Det var så. Och det var något bedrövligt dåligt skick. Och jag tänkte, var, i och med att jag inte visste så mycket om det, så tänkte jag ju att han får ju prata till punkt. Sen får man ju säga vad man tycker. Men jag hade du tänkt ta jobbet? Ärligt talat, nej, det tror jag inte. Det tror du inte? Nej. Det var för mycket. Det är så att vi känner ju inte er riktigt så här bra. Men om jag ber dig, Heidi, hur beskriver du honom? Vad är han för sorts människa? Han är rolig och han är väldigt skämtsam och väldigt snäll, ska man säga. Drömkille. Och du då? Om du får göra. Skriva Heidi. Ja, duktig på mycket. Hon gillar att sy och hon syr mycket egna kläder. Har du sytt den? Ja. Det har du? Ja. Oh. Mera. Nej, och sen hon gillar att laga god mat och det, jag gillar att äta god mat så att... Sen är hon snäll och omtänksam. Och... Är hon drömkvinna? Ja, för mig. För dig? Ja, ingen annan. Nej, precis. Nu ska vi tävla lite grann. Peter kommer ta dig, Heidi. Och vi tävlar. Ja. Och du Magnus, du ska nu hitta rätt på alla delar på ansiktet. Ja. Och du vet vad du ska göra. Oh ja. Oh ja. Då kör vi igång. Vi har fyra näsor att titta på. Här kommer de. Svårt. Jag tar nummer två. Ja, då kommer näsa nummer två ut på plats. Var det svårare än du trodde? Ja, det var inte svårare än jag trodde. Det var det. Ja, vi ska ta och sätta på en nederdel, en mun. Mm. Här får du fyra stycken sådana att titta på. Två. Nummer två. Mm. Välpussad. Ja, det är den. Det är den, va? Ja, det märktes på en gång. Och så har vi då bara det sista och det är ögonen. Ska vi titta på fyra ögonpar. Kommer de? Ettan. Ja. Mm. Det var lite speciella de där ögonen. Där kommer de. Heidi, välkommen hit. Ska du också få kika? Det är hemskt att sitta där borta. Ja, men jag litar på honom. Ja, du gör det. Här kommer bilderna upp och vi ska se hur det ser ut. Det ser nog rätt ut. Det ser rätt ut. Jag undrar om inte vi har fått fullpoängar hela dagen idag. Vi kollar näsan. Inte. Och vi kollar munnen. Den var rätt. Och så kollar vi ögonen. 20 poäng. Ja. Ja, Samuel. Ja, alla kom igång. Ja, det känns det bättre. Det känns det bättre, va? Ja, nerverna är lite lugnare. Ja. Björn också. Precis. Va? Och dig rinner det svett om. Ja, varmt är det. Det är varmt idag. Ja, vi ska i alla fall ta och kolla vad det har blivit för summa på den här första tävlingen. Då kan jag berätta att vårt första par, de fick 30 poäng. Vårt andra par fick 30 poäng och vårt tredje par fick 20 poäng. Nu ska ni få träffa en som gillar mest att snacka. Han får land och rike runt, han gillar nog att flacka.
dunka. Bland ungdomar han pratar med en massa dunka dunka. Rytmen ska vara stadig, ja då brukar allting funka. Killen ni får möta gör med tungan ingen tabbe. Det är dags för mig att säga välkommen till Klabbe. Det var du jättebra på. Men du är bra på det. Nej, va? Inte det. En rasande bra rack. Ja, visst. Så, ja. Så först det enda jag kunde komma på var tungen snabbe. Men det var inget bra. Ja, men du gör faktiskt aldrig med tungan någon tabbe. Ja, det är inte så viktigt det jag säger egentligen. Så att om jag skulle göra en tabbe så kan jag lätt så att säga ramla ur den in till någonting annat. Hitta på egna ord. Då blir det ingen tabbe. Man får göra det till... till något annat. Till något annat, ja. Ja, det står jag. Kärleksprogram har du hamnat i. Ja, tack. Du gillar det? Ja, det gör jag. Kan du beskriva ordet kärlek? Ordet kärlek, ja. Jag tycker att kärlek, det är det här... Det är de små, små detaljerna som gör det. Alltså det här lilla vardagsgrejen att bjuda på en kopp nybryggt kaffe fast man är väldigt trött själv. När den stora passionen har lagt sig, att då göra någonting gulligt för den man gillar, då är det kärlek. Att så att säga orka med vardagstrasslet. Det tycker jag. Vad skönt det låter. Ja. Gör du så? Jag försöker ibland. Är du gift? Jag är gift, ja. Är gift, ja. Ja, sen var det du som fria eller? Ja, det var jag som fria. Det var lite märkligt faktiskt, för att jag hade inte tänkt fria just då. Det kunde ha varit en sån här kär och galen överraskning. Men jag var på en kamrats bröllop. Och vi hade gjort en lång båtresa dit, min fru och jag. Och hon stod ut med allting på sjön. Med vågor, stormar, dimma. Elände. Nej! Och jag hade bestämt mig för att någon gång måste jag nog fria till Kiki. För att vi ska gifta oss i alla fall. Och då på det här bröllopet så reste jag mig plötsligt upp. Och så höll jag tal till dem som... till brudparet. Och massor med vänner var där och de tyckte, nej men vad pratar han om nu? Vad är han? Du kan inte säga såna här lite konstiga saker. Det stämde inte riktigt. Han, det är bättre tal brukar Claes hålla. Och jag pratade om siffror och jag kunde på något sätt komma fram till siffran 8, för jag hade 8 ord att säga till Kiki. Va? Mm. Och så till slut så kom jag fram och då vände jag mig med henne. Hörru, Kiki, vill du gifta dig med mig? Mm, ja. Så jag, och då lämnade jag bara liksom brudparet helt åt sig själva där. Ja. Det var jättekocka. Det var visst, det var chock. Vad kul. Ja, vi har ju alla det, ja. Och här har vi 6 stycken personer. Ja. Och de har också friat, tjejerna har friat. Ja. Och du ska få träffa dem. Tackar, tackar. Här har vi dem. Ja, här har vi dem. Ja. Samuel, Susanne, Bjarne, Lena, Magnus och Heidi. Och så har vi Klabbe. Hej. Nu hörni, nu ska vi leka. Mycket bus, mycket kladd, det lovar jag att det blir. För vi har kallat den här leken för tapetserarleken. 3 stycken byggnadssnickare har vi med oss. Och det här borde ni kunna, eller hur? Ja, det gör ni. Ja, visst. Ni har lite grejer framför er. 2 stycken overaller, varsin ska ni ha, varsin keps och varsitt par handskar. Och under där så finns det en liten traktor. Den som först har klätt på sig, han beger sig iväg, tar sin lilla traktor med sin lilla kärra. Kör över på andra sidan, för där borta så står precis allt vad ni behöver för att tapetsera. Ni får inte mer allt, det lovar jag, den som först kommer iväg. Det innebär att andra personen får också ta den här traktorn och köra iväg och hämta det som fattas, det resterande. Och så fort ni har alla era grejer så sätter ni igång och tapetsera. Och det är alltså ett färdigt hus vi vill se. Färdig väg, det vet ni. Så fint som möjligt. Snygga tavlor på vägen. Och så där. Det är alltså resultatet. Och så kommer Klabbe givetvis att titta på hur ni samarbetar. Jag är en hård men rättvis domare. Mm. Mm. Hur sitter kepsen, attityden, lastbilskörkort, tavlan ska hänga rakt. Det ska vara snyggt. Nu vet ni hur det går till. Ja. Ni har 3 minuter på er och 20 stycken möjliga poäng. Då säger jag klara, färdiga, gå!
så här. Oj, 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 oj. Nej, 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 nej. Vad tar ni i timmen? Ja, det där är dyrt alltså, det ser jag. Oj, oj, oj. På ett ben också. Mm. Klistret är kvar igen nästa. Ja, fy sjutton. Nu måste jag först fråga, är det några släktingar i publiken som har väldigt bråttom hem som vill att någon speciell ska förlora för att ska gå fortare? Eller? Hård med rättvis. Hård med rätt. Jag förde lite anteckningar här alltså. Här ser vi nu. Par nummer ett alltså. Skulle den där... Ja, jag applåderar gärna. Jag applåderar gärna. Applådera gärna åt dem, men inte åt den där väggen. Skulle den lura en kuliss på Dramaten? Skulle Ingmar Bergman ha godtagit den? Alltså? Ja, du tror det. Ja, ja. Faktum är att utförandet, det kan bara ge 7 poäng där. Jo, jo. Och... Men så tillkommer ett extra lite humorpoäng där för att kepsen sattes ganska snabbt bak och fram och hennes körstil. Så! Det är lite extra så att det blir en 8 för samarbete och humor. Ja, det blir 7 och plus 8 där. 7 plus 8. Ja, ganska bra. Ja. Och så har vi vårt andra. Är du nöjd med din klädsel där? Det kom... Ja... Kolla mönsterpassningen. Perfekt. Kolla mönsterpassningen, sa han. Det var precis det jag gjorde. Sådär. Här kan man gömma grejer alltså. Tavlan, ja. Ja. Jo, nej, men det är ett ganska bra utförande. Det är det faktiskt. Det är nog... Ja... Det är 8 på utförandet. Det är det faktiskt. Ja, det är det. Det är det. Men lite slarvigt ändå var det där i hinkarna som ramlade omkring och for. Och det, jag kan inte ge mer än 8 för samarbetet i alla fall. Men det var väl inte så illa? Nej, nej, det var inte så illa. Titta här. Så här ska det se ut. Det är snyggt. Här vill man bo. Va? Tavlan hänger fint. Det är avskuret här nere, det är lagom där uppe, det är mönsterpassning. De ser välvårdade och städade ut. De kan få en kopp kaffe, de har ordning och reda. Hon har lastbilskörkort. 10, 10! Ska vi ta och kika och se vad det blev för summor. Vårt första par, de tog 15 poäng. Vårt andra par tog 16 poäng. Och vårt tredje par tog 20 poäng. Det innebär att par nummer 1 är uppe i 45 poäng. Par nummer 2 är uppe i 46 poäng. Och par nummer 3 är uppe i 40 poäng. Kära galen! Ja, nu kan vi... Kladdat färdigt. Ja, nu har vi blaskat klart. Men det var kul. Ja, det var väldigt roligt. Brukar du tapetsera? Nej, jag blir så förbaskad om det går dåligt då. Så att, och det brukar du göra. Har du provat någon gång? Nej, jag vågar inte misslyckas. Jag vet att jag kommer att bli så arg på de här rullarna som åker som rullgardiner upp tillbaka på vägen. Får se på handen. Nej, den satt inte mitt i. Nej, så tum. Tummen alltså. Det var ju faktiskt inte därför vi bara att du skulle komma. Utan det är för att vi vill låna lite klabbelåtar. Och för att det är en sån bra domare. Ja, det var han. Visst var han? Ja, visst var han. Klabbelåtar, ja. Det finns en melodi som heter Alex is the man. Ja, gammal och god är den. Den har du skrivit? Ja, den har jag skrivit. Jag tror att det är en 65a. En 65a? Brun i lacken, krom fram. Berätta. Alex is the man, det var en låt som, det var, jag tror det var den första låten som gruppen som jag var med i då, som hette Olof Janglers, gjorde som egen låt. För att på den tiden så 60-talsbanden spelade in mycket andras låtar, vi gjorde Rolling Stones och allt möjligt. Men så tänkte vi gör några egna låtar och det här var den som blev vår första egna stora hit på 10 i topp. Mysigt. Ja, Alex is the man. Alex is the man. Susanne och Samuel, de valde just precis den här melodin. Så nu ska vi ni få se på show nummer 1. Alex is the man.
Alex is the man. Alex understands. Alex picks up all the girls so neatly in his hands. Nowhere else there is a man like Alex. You keep telling me about men like Henry, Henry. You keep telling me about men like George, George. But you know that I have too much envy to turn down and skip a man like George. Alex is a man, Alex understands. Alex picks up all the girls so neatly in his hands. Nowhere else there is a man like Alex. Alex is a man, Alex understands. Alex picks up all the girls so neatly in his hands. Nowhere else there is a man like Alex. I'm Alex. I'm Alex. I'm Alex. I'm Alex. Men så såg det inte ut när Ola Anders Jänglers gjorde det. Nej. Det var bra gjort, tycker jag. Det här var bra, ja. Ja, det var ju systrarna Elinots överman där med Charleston dans och 20-tal. Det är någon som vet nu är ni här för att Sanne galen kär. Lyckan kommer, lyckan går. Hoppas ni vill bränna på. Här är det här. Bra. Susanne och Samuel och Alex is the man. Nästa melodi som vårt andra par valde, det är en sån här melodi som man egentligen inte säger titeln på, utan den heter egentligen Sommaren som aldrig säger nej. Men man, vad är det för låt? Ja, vad är det för låt, ja. Utan det enda man tänker på, dina bröst är som svalor som häckar. Då vet alla. Ja, de vet vad det är för melodi, ja. Berätta, vad, hur... Det här är den låten som vann den svenska uttagningen i Melodifestivalen 1973, som jag och Göran Fristorp gjorde. Och den heter ju Du är sommaren som aldrig säger nej. Men den högt värdade svenska akademiledamoten Lars Forssell, som skrev texten, han var så poetisk att han tänkte sig en rad i mitten där han såg framför sig en lagård, sommarvärme, flugorna surrar, ängen grönskar. Och under här knuten uppe vid takfoten så har svalarna byggt ett bo som är runt som ett kvinnobröst och mjukt och fint. Så därför skriver han in den här raden. Dina bröst är som, ja, som ett svalbo, som svalar som häckar. Och det kommer alla ihåg. Det är vackert. Ja, det är vackert. Jättevackert. Stor poesi. Verkligen. Lena och Bjarne, de valde den här melodin. Så nu ska ni få höra på, inte dina bröst är som svalor som häckar, utan du är sommaren som aldrig säger nej. Det är måndag och gatan blänker vått. Det är tisdag och människorna har brått. Det är ett vimmel som är grått och trött. Är jag grå? Är du sorgsen? Är det höst? Dina bröst är som svalor som häckar. Det är sommaren som bor i dig. Sommaren som gror i dig. Som aldrig säger nej. Sommaren som bor i dig. Sommaren som leder dig. Sommaren som bor i dig. Du är sommaren som aldrig säger nej. Där hade de byggt sitt lilla bo, ja. Sitt lilla rede. Med den här versionen så hade vi vunnit i Luxemburg, gör ni. Ja, hade suttit i sån här fågelbo. Ja, det hade ni. Här, nej, jag och Lena kämpar nu på. Nu kan vi bli till prästen på bord. Heja, heja, heja! Ja! Aha, bra! Ja, det var Lena och det var
att jag det var sommaren som aldrig säger nej. Sista melodin. Ja. Det är en 40. Ja, det är en 40-låt. 40-bit. Let's Dance. Let's Dance. Den skrevs först av Chris Montez. Men det är också tillbaka till 60-talet. Det är kul att de har valt lite gamla fina låtar. Och det är Ola Janglers igen då. Och det var den här låten som vi hade en liten, liten hit med som första svenska band på American Hot 100. Nej. Jo, på listan. Ganska långt ner. Amerika-kända. Men ändå en liten hit. Du, nu är det så här. Ja. Att du är så kopiöst känd för att prata och presentera. Så jag tänkte göra så här. Nej, men... Och nu får du bara köra. Varsågod. Klabbe. Let's dance. You put your left foot down right on the floor and you shake your head till you can take it no more. And watch out, the big clouds have come to your place cause the record's got the power like a fireblaze. Now watch out, girl. Here I come. I dance in you shaking your bum. If you is young, if you is old, we ain't giving it up until we can do Let's Dance. Yo, buddy. Hey, baby, wanna take a chance? Det är en kultvideo. Vilket år är det idag, sa du? Det är klart 70-tal. Ja, det är 70-tal. Ja. Goa rara klubbar för att du har varit här. Tack vad kul. För fina låtar. Vad kul, verkligen. Okay. Vad ska du göra nu framöver? Ah, jag ska försöka göra radio så det brakar om det i sommaren. Ja, det kan du då. Du kan ju prata så det är denna värld alltså. Otroligt. Tack. Peter, han kommer med lite blommor till dig. Nej, men till. Ja. Tack. Och så ett par små möss. Nej, som du kan ta hem till din fina tjej som du friade så vackert till. Ja, och så hälsar så mycket. Tack så mycket. Tack snälla Klabbe. Tack. Okay. Hej då. Kära Dare. Ja, och så är vi då samlade här. Nu är det så att det är 100 stycken personer som har tittat på era arbeten. Fina arbeten, eller hur, visst är det fina arbeten? Va? De här 100 personerna har fått rösta och tycka vad de tycker om det här. Och då ska vi ta och titta hur det går. Vi ber er trycka på knappen nu. Kära Dare! Och då kommer siffrorna att börja rulla upp och det gör de nu. Här kommer det. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pinna på, pinna på, pinna på, pinna på, pinna på. Här har det stannat för par 2. Par 3. Okej, 7 poäng. Par nummer 2 kommer upp i ett par till 69 poäng. Och par nummer 3 kommer upp i 75 poäng. Kära Dalen! Det går så fort det där, eller hur? Det bara rinner fram siffror. Hur känns det? Det känns jättebra. Det känns jättebra. Ja, det gör det. Får jag säga, du har ett
sånt jättefint leende. Du har gått och lett de här dagarna och sett så glad och lycklig ut. Ja, men vi har haft jätteroligt. Ni hör det? Ja. Jo, verkligen. Du också? Ja. Ja, vad kul. Mm. Glad jag blir. Jätteglad. Mm. Vi har givetvis gåvor till er. Har vi. Och de, alla gåvorna, de går i bröllopets tecken. Vi ska ta och titta på dem här. Ett riktigt fynd i guld är väl den här morgongåvan. Ett 18 karats hjärta med diamanter. Dessutom en slät ring till honom och en med diamanter till henne. Båda är 18 karats guld. En romantisk weekend får ni på Gripsholms värdshus och hotell med middag och frukost vid Mälarens strand i Mariefred. Det är fint. Jättefint. Får ni åka? Hon ringar. Har det där? Morgongåva. Att ge morgonen den morgonen ni ska gifta er. Om ni ska gifta er, ska ni? Ja, det är klart. Det ska ni? Ja, ja, ja. Ja. Har ni bestämt när? Nej, det har vi inte än. Inte riktigt ännu. Mm. Bra, tycker jag. Peter, han har här en jättefin bukett till er. Och givetvis ska ni få en brudbukett. Den får ni själva ta ut när ni vill ha den. Varsågod. Och så har vi lite bröllopsmusik spelad av Gunnar Idenstam. Kan ni lyssna och välja vad ni vill. Välja till ert bröllop. Ja. Snälla ni. Tack så mycket. Tack. Och nu ska vi ta och stänga av våra kameror ett tag. Men vi ses snart igen, för då är det dags att starta finalen. Häng kvar, för vi är snart tillbaka. Så pratar jag om hur viktigt det är att ha vänner. Det slår mig nu en händelse som inträffade för några år sedan. Efter att länge ha studerat en äldre man som helt ensam satt utanför sitt hus, då bestämde jag mig för att gå fram och prata med honom. Han satt alltid där ensam. Jag tyckte faktiskt synd om honom. När jag kom fram så sa jag sådär: ja, så här sitter du ensam, men vill du ha sällskap? Ja, sätt dig ner. Men du har faktiskt fel. Jag är inte ensam än. Jag bara själv. Då förstår inte jag vad han menade, utan jag bara pratar på sådär som jag brukar göra. Men nu efteråt så har jag funderat på om det kanske var så att hans bästa vän, det var han själv. Och det var nog en ganska god kamrat. Och goda kamrater, det har jag här bredvid mig. Och för er så är det dags att flyga iväg. Idag så flyger vi åter in i filmens värld och letar efter svar. 10 bilder och ni får 1 poäng för varje rätt svar. Vad heter filmen? Vem är skådespelaren? Ja, ungefär så låter frågorna. Jag ska hjälpa er till rätta. Och i och med att ni kommit till final så börjar vi poängmässigt från början. Det vill säga att vi startar från noll. Mm. Ni vet hur det hela går till. Ja. Gör ni? Ja. Och Samuel och Susanne, ni hoppar upp på mattan. Och Heidi och Magnus, ni får vänta ett tag. Ni ska få störningsmusik och ni ska få ögonbindlar och sådär. Så ses vi om ett litet tag. Ja. Och då har Susanne och Samuel satt sig till rätta och då tar vi och startar. På den första bilden så undrar jag, vad heter den här filmen? Vad heter den här filmen? Casablanca. Nej, det är en rysare. Psycho. Psycho, stämmer bra det. Ja. På den andra bilden så undrar jag, Gösta Ekmans rollfigur, vad heter han? Jönssonligan. Säger ni? Gösta Ekman, vad heter Gösta Ekman, vad heter hans rollfigur? Inte? Han är Frans Jägers expert. Inte? Nej. Tar vi nästa, vad heter skådespelerskan? Känd från filmen Pretty Woman. Ja, vad är det hon heter? Julia Roberts. Ja, Julia Roberts, visst. Nästa bild så undrar jag, vad heter den här filmen? Ni ser bland annat Dustin Hoffman. Ja, vad är den? Inte? Tar vi nästa, då undrar jag, vad heter den här skådespelaren?
Det är han, Tom Cruise. Tom Cruise, stämmer bra det. Känd från filmen Top Gun. Nästa bild undrar jag, vad heter den här filmen? Vad heter den? Sällskapsresan. Sällskapsresan, har ni sett den? Ja, det är, ja, det är bra. Känner ni igen? Tar vi nästa bild. Den vad heter den här skådespelerskan? Kan också, ser ut som en han. Kan också säga att hon är sångerska. Barbra Streisand. Ja, visst var det det. Ja. Och så nästa bild undrar jag, vad heter den mörkhyade skådespelaren? Eddie Murphy. Eddie Murphy, ja. Stämmer bra. Mycket känd för sitt härliga, goa, fina skratt. Nästa bild så undrar jag, vad heter den här filmen? Vad heter filmen? Det är en svensk-dansk film. Den gick på TV. Känner inte igen den? Nej, ingen aning. Då tar vi den sista bilden och då undrar jag, vad heter den manliga skådespelaren? Dustin Hoffman. Nej. Nej, vad heter han? Jag kan berätta att filmen, den heter Kär och galen. Man känner igen namnen. Ja, ni känner inte igen honom? Nej, det var stopp. Och där är filmen slut. Och det innebär att vårt första par tog 6 poäng. Och då är det dags för vårt andra par att tävla. Och då Heidi och Magnus, då startar vi. På första bilden så undrar jag, vad heter den här filmen? Vad heter filmen? Psycho. Psycho, ja. Helt rätt. Riktig otäck rysare. På nästa bild så undrar jag, vad heter Gösta Ekmans rollfigur? Det kan det vara. Gösta Ekmans rollfigur. Han är expert på Franz Jägerskåp. Jo, just Jönssonligan. Inte på det. Dynamita. Då tar vi nästa bild och undrar jag, vad heter den kvinnliga skådespelerskan? Julia Roberts. Julia Roberts. Det brukar killarna svara på, ja. Nästa bild så undrar jag, vad heter den här filmen? Det är Tom Cruise och... Ni ser bland annat Rain Dustin Man. Hoffman. Rain Man, ser du? Och det var rätt. Kommer det poäng där? Nästa bild undrar jag, vad heter den här skådespelaren? Kevin Costner. Nej, det är Tom Cruise. Tom Cruise, ja. Vi såg honom också på föregående bild. Nästa bild undrar jag, vad heter den här filmen? Det är en svensk film. Sällskapsresan. Sällskapsresan, här haglade svar. Då går vi på nästa bild och då undrar jag, vad heter den kvinnliga skådespelerskan? Åh, herregud. Det är ju med näsan. Barbra Streisand. Barbra Streisand, mycket känd sångerska. På nästa bild kommer ni se två män och då undrar jag, vad heter den? 48 timmar. Nej, vad heter den mörkhyade skådespelaren? Eddie Murphy. Eddie Murphy, ja. Tillsammans med Nick Nolte. På nästa bild så undrar jag, vad heter den här filmen? Pelle Erövran. Pelle Erövran. Går ni bara på bio eller? Nej. Aldrig. Aldrig? Ja, då är det dags för den sista bilden och då undrar jag, vad heter den manliga skådespelaren? Dustin Hoffman. Nej. Det är ju han. Berätta att filmen heter Kär och galen. Dudley Moore. Dudley Moore, ja. Det var väldigt många poäng här, 9 stycken till och med. Och jag ska ta och dra de rätta svaren. Första filmen vi sökte, den heter Psycho. Gösta Ekmans rollfigur, det är Sickan eller Charles Ingvar Jönsson. Skådespelaren vi sökte, eller skådespelerskan vi sökte, var Julia Roberts. Filmen var Rain Man. Skådespelaren Tom Cruise. Filmen var Sällskapsresan och skådespelerskan och sångerskan Barbara Streisand. Den mörkhyade skådespelaren heter Eddie Murphy. Filmen var Pelle Erövraren och manlige skådespelaren var Dudley Moore. Och detta, det innebär att vårt första par, Susanne och Samuel, de tog 6 poäng. Och vårt andra par, Heidi och Magnus, de tog hela 9 poäng. När regnbågen skapades, då fick den 7 färger. Det borde ju räcka, tycker man. Men den som skapade den begrepp att alla kan inte tycka lika. Och gjorde då färgerna möjliga att blandas med varandra. Och på så sätt kunde alla välja den färg som de ville ha. Och när vi ställde våra frågor till de 100 personerna vi mötte så fick även de svara precis vad de tyckte. Därför kan ett svar som är naturligt för er inte finnas med och så vice versa. De 10 vanligaste svaren räknade vi som de rätta. Och nu ska vi alltså avgöra hur många ni tror att ni klarar. Klarar ni det?
så får ni poäng. Och om inte så går poängen till motståndarlaget. Högsatsande tävlar och så kan ni ju alltid säga pass. Poäng hade ni och ni hade väldigt mycket poäng mer från den förra tävlingen. Susanne och Samuel, ni hade 6 poäng. Här tände vi 6 lampor åt er. Och Heidi och Magnus, ni hade hela 9 poäng. Och då tände vi 9 stycken lampor. Jag skakar ben i. Det kan ni göra. Jag tycker vi tar och startar, eller hur? Ja. Mm. Och då lät den första frågan så här. Nämn en gul blomma. Och då vänder jag mig till Samuel och Susanne och frågar, hur många tror ni att ni klarar? 4. Vad säger ni? 4. 4 säger ni. Och Heidi och Magnus? 5. 5 säger ni då, och det innebär att ni ska tävla. 5 stycken svar vill jag ha. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Påsklilja. Tulpan. Påsklilja, ja. Tulpan. Solros. Mm, gullviva. Solros, en gång till. Solros. Ja. Gullviva. Ja. Tussilago. Tussilago, ja. Här har ni era 5. Gick fort. Svimmar inte det, Magnus? 5 svar och 5 svar fick jag. Blommorna, det var maskros, smörblomma, gullviva, tussilago, tulpan, påsklilja, ros, mimosa, solros och vårlök. Och 5 klarar det, och då ska ni få era 5 poäng. Tillsammans med era 9 så ni är uppe i 14. Bravo! Nämn något man gör i sängen. 5. 5 säger ni. Och då frågar jag Samuel och Susanne. Säger pass. Ni säger pass. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Älskar. Jajamän. Sover. Ja. Vänder på kudden. Ja, nej, nej. Nej. Och. Vänder sig. Nej. Tittar på TV. Man tittar på TV, gör man. Man snarkar i sängen. Nej. Man gosar i sängen. Ja. Man bäddar sängen. Nej. Hoppar i sängen. Ja, det gör man om man är liten. Busar i sängen. Nej. Vad gör man i sängen? Byter sängkläder. Nej. Gör man inte sängen? Inte bäddar. Skakar sängkläder. Nej. Nämn något man gör i sängen. Äter. Ja, visst brukar man äta i sängen. De rätta svaren. Det var sover, vilar, älskar, läser, äter, tittar på TV, hoppar, drömmer, pratar i telefon och löser korsord. Och ni klarade era 5, och det innebär att ni ska få 5 poäng. Här kommer de. Sådär, ja. Och ställningen, den är alltså 6 poäng till Samuel och Susanne, och det är 19 poäng till Heidi och Magnus. Nämn något ätbart som finns i ett skal. Ostron. Sex. 6 säger ni. Och pass. Då säger pass. Ni pass. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Hummer. Hummer, ja. Krabba. Ja. Ostron. Ja. Räkor. Ja. Ägg. Ägg, ja. Kräftor. Ja. Apelsin, ägg, nötter, bananer, krabba, kräfta, räka, hummer, kokosnöt och ostron. 6 poäng. Bra. Här får ni 6 stycken till era förra. Och då kommer ni upp i 12 poäng. Och då blir det lite jämnare. Ja. Lite mer spännande. Ja, ja. Vi tar nästa fråga. Nämn något som smakar gott när det är rökt. 4. 4 säger ni. Och Samuel också. Då tar vi 5. Tar ni 5. Nu är ni på bettet. Ni har 45 sekunder på er från och med nu. Lax. Vad sa du? Lax. Lax, ja. Makrill. Ja. Ål. Ja. Räcker. Nej. Brukt kött. Vad sa du? Kött. Specificera. Rostbiff. Nej. Fläskkött. Nötkött. Ål har vi sagt. Fisk? Ja, men det är nej. Ja. Något som är gott när det är rökt. Kom igen nu. Ja, vad ska man säga? Rött. Vad sa du? Nej, jag vet inte. Oj, oj, oj. Det innebär att vi har fått en vinnare. Nu har de fått varann.
inte, det startade med att du stod där i din brudklänning och friade till Magnus. Och så blev det så. Det känns bra, va? Ja. Oerhört. Oerhört? Ja. Skakar. Fruktansvärt. Fruktansvärt. Ja, vad härligt, vad underbart, riktigt underbart. Och nu ska ni få gå bakom, torka pannan. Ja. Du är svettig, Magnus. Ja, verkligen. Men nu är det klart, för att det blev ni som ska åka till kyrkan ikväll. Ni ska göra er fina. Mm. Och du, Magnus, du måste lova att du inte kikar. Man ska aldrig kika på sin brud före. Gå nu och så kan ni få krama oss om riktigt i fred sådär. Och så ses vi lite senare. Två stycken jättefina ungdomar, höll jag på att säga, har jag fått lära känna. S-ligan här, Kalle. Mm. Samuel och Susanne. Har ni haft roligt? Ja, jättekul. Jättekul. Ja, det har varit underbart. Det har varit. Det har varit jätteskoj. Gör roligt, Anna. Ja, det är gärna gött. Ja, vi är jätteglada att ni har varit med oss, verkligen. Har ni blivit kompisar med varandra? Ja. Inte ni, menar jag. Jag menar allihopa. Ja, enormt bra. Det har varit jätteskoj. Och... ikväll ska ni träffas. Ja, ska vi ut och fira lite. Festa. Ja, kanske det. Du ska på jobba imorgon. Ja. Skilj dig själv. Ni ska få lite gåvor av oss, eller inte lite, utan ni ska få jättefina gåvor av oss. Och vi ska ta och titta på de här. En morgongåva till henne är det här 18 karats guldhjärtat med diamant. Dessutom en alliansring med diamanter och en slät ring till honom. Allt i 18 karats guld. De här kläderna blir grunden till en ny garderob, både till henne och honom. Väljer ut rikt sortiment till ett värde av 10 000 kronor var. Från en av Sveriges ledande tillverkare av villor och fritidshus kommer nästa gåva, en egen friggebod. En lyxkryssning till Helsingfors där ni bor i lyxhytt, äter lyxmiddag och serveras en lyxig frukost. Vill ni gifta er ombord så ställer kapten och styrman upp som bröllopsvittnen. Trevlig resa! Det ser fint! Ja, det var underbart. Jättefina priser. Jag vill fråga er om ni ska gifta er. Ska ni? Ja, det blir någon gång fram i år här. Inte på båten? Nej, det blir det nog inte. Ja, det blir i kyrkan i alla fall. I kyrkan ska det bli. Ja, vad härligt. Ni ska få en bukett blommor och ni ska få ett blomsterkort där ni kan då hämta en brudbukett. Mm. Och så den här CD-skivan med bröllopsmusik. Välj vad ni vill ha på ert bröllop, på ert romantiska fina bröllop som ni ska ha tillsammans. Mm. Tack snälla. Tack. Jag kan inte låta bli att tänka från ett rivningshus, ett riktigt ruckel, alltså fram till 70-talet och Let's Dance och peruker och så massa tävlingar och så står det här och är en sån jättefin brudgum. Mm. Visst är han det, visst är han stilig. Va? Ja, det är otroligt. Du tror det? Ja. Klappa hjärtat? Ja, det är... helt enormt. Helt enormt. Ja. Vad skönt. Så ska det kännas. Ja. Jag har aldrig kunnat tänka mig detta från första början. Men nu är det så. Mm. Du ska få en brudbukett av mig. Mm. Och den ska du överlämna till din blivande fru. Ja. Eller hur? Ja. Hon kommer alldeles strax. Så här får du den. Tack. Ta väl vara på den. Ja. Så får du vända på dig. Så kommer hon. Kika på henne. Ja. Vad säger du? Ja, det är helt otroligt. Helt otroligt. Ja.
Det är din blivande. Kan vi inte kan snurra på det för att se hur det ser ut. Det ser jag. Du ser som en prinsessa. En riktig prinsessa och en prins. Ja, vad skönt. Känns det bra i magen? Alla känslor är sådär göttigt. Göttigt, ja. Jag står ju här med en bilnyckel. Mm. Och tanken är att vi ska gå och spela lite golf. Mm. Är du kanske beredd? Köra golf nu. Kanske köra golf med. Det vet vi inte. Ska vi gå bort och titta på den? Ja. Ja. Den står här borta. Den är så fin. En alldeles sprillans ny golf. Och där fram så finns det varsin airbag. En för dig, en för dig. Och bak så finns det givetvis en barnstol. Ni har två stycken barn. Nej. Ett barn som ska sitta där. Ja, förhoppningsvis. Får vi hoppas, ja. Ja, hur är det? Vill ni båda två spela eller vem är det som ska spela? Spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Detta läget. Spelar du? Ja. Ja. Då ska du få en klubba av Peter. Han kommer med den här. Tack. Och vi andra, vi kan väl bara kika på. Hålla tummarna. Du vet att du har tre slag på dig. Eller hur? Ja. Mm. Nu då. Nej. Ja, vad nära. Två gånger kvar. Det flåsar. Nej. Men nu. Nu tar vi den. Kom igen nu, Mangan. Ja. Nej. Vad sa du? Ja. Men ni har i alla fall haft jättetur. Eller hur? Ja. Vi har en bil. Vad sa du? Vi har en bil. Ni har en bil och ni har varandra framförallt. Det är ju det viktigaste. Vi har ju fler gåvor åt er, det har vi givetvis. Och de här, de går verkligen i tecknet för er framtid tillsammans. Något som ni ska dela i framtiden? Brudens morgongåva är ett 18 karats guldhjärta med diamanter. Och hennes bröllopsring är en alliansring med diamanter. Och hans ring är slät. Allt är 18 karats guld. Sundborn. En ny nationalromantisk servis med inspiration från Carl Larssons färgstarka hem i Sundborn. En servis att leva med i generationer. För en vackrare vardag. På Sveriges största möbelvaruhus hittar ni hundratals soffor, soffbord och allt annat ni behöver för ett komplett vardagsrum. Med 25 000 kronor väljer ni era egna favoriter. I lummig parkmiljö vid Göta älv ligger vackra Ronnums herrgård. Här får ni en fantastisk bröllopsmiddag för 25 personer som garanterat blir ett minne för livet. Nu är vi här och jag vet att borta vid vår kyrka så står eran präst, Dan, borta och väntar. Och jag tycker att vi tar och beger oss dit, eller hur? Nu ska ni vigas. Kom så går vi. Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Äktenskapet är en Guds gåva, instiftat till samhällets bestånd, till människors hjälp och glädje, till inbördes stöd och fördjupad samhörighet i mörka och ljusa dagar. Att leva som man och hustru är att leva i förtroende och kärlek, att ha ansvar för varandra och hemmet och troget stå där vid varandras sida. Och därför, om er kärlek, så står det så här. Er kärlek ska vara uppriktig, avsky det onda, håll fast vid det goda. Visa varandra tillgivenhet, överträffa varandra i ömsesidig aktning.
Gläder jag med dem som gläder sig och gråt med dem som gråter. Och därför, Magnus, den här fantastiska dagen som började med trevande steg i morse och en undran över vad livet skulle bli. Nu står du här i Pertille kyrka. Och bredvid dig så står din kvinna i livet som du strax ska få säga ja till. Ni två som ska leva tillsammans. Och därför inför Gud och i denna församlingsnärvaro frågar jag dig, Magnus Hammarström, vill du ta Heidi Nilsson till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Och du, Heidi, den här dagen som du drömde om att få gifta dig på, nu är du här tillsammans med din Magnus. Och därför frågar jag inför Gud och denna församlingsnärvaro, Heidi Nilsson, vill du ta Magnus Hammarström till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Det var tydligt och klart. Får jag därför be om ringen? Gud, tack för Magnus och Heidi. Tack för Simon, deras barn. Tack för kärleken som de delar, för värmen och omtanken. Tack för glädjetårarna. Tack för allvaret i den här stunden. Tack för huset de har renoverat och trädgården som väntar. Välsigna nu du, Heidi och Magnus i deras äktenskap. Låt den här ringen för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom Jesus Kristus, din son, vår Herre. Amen. Så tar du den. Låt nu denna församling höra era löften, och du, Magnus, säger efter mig. Heidi, jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig. Heidi, jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och du, Heidi, säger till Magnus. Magnus, jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig. Magnus, jag vill älska dig och dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Så sätter du ringen på hennes finger. Så. Och så lyfter du på slöjan. För nu är ni man och hustru. Det är något fint det. Ni har ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Må Gud vara med er och leda er i sin sanning nu och alltid. Heidi och Magnus, kära brudpar, vad gott det är att få se er här i Pertille kyrka.
uppleva kärleken som lyser i era ögon och värmen om tanken som ni känner för varandra. Idag är det er bröllopsdag. När allvaret och glädjen möts och kärleken blommar. En dag när tiden tycks stå stilla och sagan blir verklighet. Då när du Heidi fick klä dig i bröllopsklänning och du Magnus fick se henne komma ner för trappan. Att få hålla om varandra och veta att nu skulle det få ske som ni länge längtat efter och drömt om. Idag har ni fått avge löften till varandra för livet. Nu är ni man och hustru och hör samman. Det är gott att veta att kärleken fört er hit. Att ni fått ge liv av er kärlek till er lille son Simon. Att ni fått upptäcka att ni inte kan vara utan varandra. Upptäcka att ni ofta har det så roligt ihop. Och upptäcka att ni har stärkts när ni har kämpat tillsammans med ett hus för att få det färdigt. Idag har jag fått be till Gud för er. Att er kärlek ska räcka för framtiden. Kärleken är en gåva att vara rädd om och kämpa för. Det är lätt att mörkret smyger sig in ibland oss. Och vi glömmer av vad vi har tillsammans. Därför önskar jag av hela mitt hjärta att ni genom livet ska göra till en god vana att ge varandra tid, stämma möte och vårda kärleken. Att så tillsammans uppriktigt dela livet ger kraft och för er allt närmare varandra. Ingen kan vara allt för den andra, men ni två kan dela livet som det är. Och vara rädda om att ge varandra frihet att utvecklas. Och ta vara på livets möjligheter att ha roligt. Och få fortsätta resa runt i världen i er buss. Och göra upplevelser. Min högsta dröm är att få bli fru Hammarström. Är du fru Hammarström? Ja. Det är du, va? Ja. Och du har fått en fru? Ja. Var det ett bra bröllop? Mycket bra. Mycket bra. Och dagen har varit? Kanon. Kanon. Jobbig, men det är det värt. Ja, det är värt det. Ja, definitivt. Mycket spänning. Ja. Ja, klart. Mm. Och vad ska ni göra ikväll då? Vi ska ut och äta. Tillsammans med? De andra. Parorna, ja. Ja, vad roligt. Ja, ska vi göra. Får ni träffas igen? Ja. Vad händer sen då? Ja, framöver. Jag vet inte vad vi... Sen får vi väl... Vet inte om jag får säga. Jag säger. Arbeta på fler barn, kanske. Det ska ni göra. Ni får, ni får både säga det och ni får jättegärna göra det. Ja. Frågan om ni orkar göra det ikväll. Nej, jag tror inte. I alla fall vill jag tacka er så jättemycket för att ni har varit med. Och som en sista gåva så ska ni få en bröllopsresa av oss. Tänk du. Ska vi kika på det? Mm. Ja. På södra Gran Canaria ligger en grön oas, Bahia Feliz. Här bor ni på fyrstjärniga hotell Orchidea, beläget i hjärtat av Bahia Feliz. Ni har en härlig havsutsikt från hotellet som ligger 50 meter från stranden. Här erbjuds ett stort och varierat utbud av aktiviteter, bland annat morgongymnastik, windsurfing och tennis. Här får ni att läsa. Ta den med. Och studera in. Ni får bestämma själv när ni vill åka och allting. Hoppas ni får goda, soliga, härliga dagar där nere. Helt av varandra. Det ska vi nog få. Det ska ni få. Ja. Då kan ni göra det som ni sa. Ja. Ja, det kan vi göra. Tack snälla. Tack. Tack så mycket själva. Hej. Hej. Och till er hemma så kan jag bara säga att vi ses om en vecka igen. Kär och galen.